Vi lyssnade på din Spotify-lista här. Är det någon låt som du tycker liksom personifierar det här omvalet eller som är extra viktig, eller vårdvalet? Det är en direkt snabb fråga här, men jag tänkte om du har någon sån. Ja, det skulle väl vara, jag tror att på den här listan finns nog till exempel Bowies Heroes. Och där skulle jag vilja se Kristdemokraterna framröstade till majoriteten här, så att de får fungera som de hjältar de kan vara när det gäller att åstadkomma kortare väntetider och fler vårdplatser till exempel. Här finns också, tror jag, Pink Floyds Brain Damage, som handlar, skulle åtminstone kunna handla om de åtaganden vi har att förbättra psykiatrin, som ju är ett sorgligt eftersatt område. Tack så mycket. Tack.